Idag ska vi såga upp en stor isvak och fiska en klarvattensjö efter stora rödingar här i Lappland. Kolla vilken röding! Att pimpelfiska på första isen är något som ligger mig varmt om hjärtat. Efter en grå och mörk höst växer vinterlandskapet sakta men säkert fram i naturen och livar upp stämningen igen. Och efter att ha lagt fisket på vila ett tag kan man äntligen dra ut på nya äventyr. Men den här gången väntar inte öppet vatten utan nyfrusen is på sjön med hungriga fiskar simmandes under. Du, den där är fin. Den går på blinken. Den går på blinken. Som ni ser så är det inte så mycket vinter här där jag befinner mig just nu. Men jag ska faktiskt be mig till ett ställe dit vintern har kommit. Jag ska idag besöka Lycksele, en tätort i Lappland där profiler som bland annat Lotta Engberg och Roger Pontare kommer ifrån. Lycksele har fina fiskevatten såsom Vindelälven, men idag ska jag besöka en speciell rödingsjö tillsammans med North Wild. Och där simmar mycket och stor fisk. Ja hörni, nu sitter jag i bilen här tillsammans med Marcus och utöver att han har ett snyggt namn så är han ju en otroligt duktig fiskare och det är vi som ska göra det här äventyret idag. Men jag vet ju ganska lite om den här sjön, så kan inte du berätta lite mer om det här stället vi ska till idag? Ja, det är lite spännande. Jag vet väl inte heller allting än. Vi vet knappt var vi är någonstans. Men vi ska till en sjö, lite mitt ute ingenstans. Och vi ska röding. Och i den här sjön är det då superklart vatten. Så att vi ska försöka kikpimpla dem. Som sagt, det här är en speciell sjö. Det ska vara klart vatten. Vi kommer att såga upp en isvak och så ska vi försöka kikpimpla efter de här rödingarna. Vi vet ju att det simmar ju ganska stor fisk i den här sjön också. Ja. Så vi har en guide med oss och han säger att det är fångstgaranti då. Så förhoppningsvis har vi en rolig dag framöver här. Får vi inga fiskar då är det oss det är fel på. Ja, då är det oss det är fel på. Ska vi parkera här? Yes. Nu ska vi bara rätt över henne. Då kör vi. Kommer man som gäst liksom, får man bära det tyngsta. Har man en liten draghäst här framför. Nu ska vi på väg till en liten sjö fylld med röding. Kristallklart. Och förhoppningsvis så ska vi väl få någon större, uppemot 3 kilo i alla fall. Men det är upp till er att bevisa att ni dug till det här. Nej, men vi satsar ungefär den här riktningen vill vi över på andra sidan sjön. Ja. Så att vi väljer väl bara någon väg som ser trevligare ut. Yes. Är det någon vak där eller bara flöda vatten eller? Nej. Ja, då skickar vi ut Mackan först här. Nu är frågan om ni vill börja djupt eller grunt. Jag tänker att vi vill sätta upp tältet där det är grunt eller grundare. Ja. Så vi faktiskt ser någonting. Precis. Och just där det går är det jättesvag is, men... Nej, inte där. Inte här. Så ska vi se ungefär här ut. Vi ska inte gå för nära för vi har mer träd som ligger ut. Och så lite grundtoppar. Och fisken går, absolut går de ju in lite grann. Så. Men mesta fisken går just i utkanten här. Ja, just det. Så jag tänker vi kör upp här. Ganska exakt. Yes. Ja, men nu ska vi upp tältet här och måtta ut hur stor våran vak ska vara. För att den blir så stor som möjligt. Ja, visst, vi vill inte trilla i. Spännande. Ja, då kör vi. Gå inte ner vaken nu. Nej, jag har koll på vaken. Ser du vaken? Nej, jag känner honom snart. Det kommer att bli helt galet för det är som en lys upp så det blir som grönt. Det är som en lampa ner i vattnet nästan. Det är som någonting med botten. Jag vet inte vad det är som gör att det blir så där grönt. Ja men sådär, nu har vi kommit ut på isen och satt upp våra tält här och sågat upp en isvak. Det här är första gången jag testar att fiska från en isvak. Det är riktigt klart vatten så vi kommer ju se de här rödingarna komma och simma här. Vad säger du, ska vi kliva in? Ska vi kliva in? Det gör vi. Yes. Sådär då. Vilken isvak vi har. Det är som att fiska aquarium style. Alltså shit vad mycket man ser av botten. Ja. Här, man kommer ju kunna se allt som händer här under. Ja.
Okej, då börjar vi fiska med då. Det är lite maggot. Vi har maggot. Så har jag hört av guiden att stora blänken, Ja. det ska vara the shit. Då kör vi då. Är du redo? Då kör vi. Då hissar vi ner. Kolla. Ja, det blir intressant att se hur länge det tar innan en fisk kommer hit. Vet du vad jag brukar göra när jag pimplar? Dunka i botten. Dunka i botten. Och här får man ju se vad som händer. Rör om lite. De kan ju liksom bli lite rädda när vi ändå har varit här och skottat och sågat och borrat. Så är det. Tänk att se en 3 kilos komma och simma en. Åh, där, kolla! Såg du? Såg du det där? Kolla, han är på min! Nu! Jävlar! Åh, såg du det där? Åh, har du hoven? Shit vad den kom och tog den! Alltså allvarligt! Hur coolt? Alltså jag hann ju knappt hänga med vad som hände. Den bara... Alltså vad händer? Ja men alltså hörni. Jag vet inte, vi hann att ha betarna nere i typ 30 sekunder kanske. Så bara kommer den här fisken som ett skott. Den är riktigt pigg. Kolla den här rödingen. Fin röding. Fina färger och fina fenor. Så vi släpper tillbaka den här nu och så får vi försöka ta en liten större. Ja, vilken röding alltså. Va? Va? Vilket ställe. Ja, det där var coolt. Det var riktigt coolt. Nu tar vi en till. Den nya isen brukar oftast vara den bästa isen att pimpla på. Fiskarna är fortsatt aktiva och vill äta upp sig inför vintern. Så här har man chansen att få uppleva ett roligt fiske. Okej, då kör vi igen då. Då kör vi. Hissar vi ner den här. Se om det kommer en röding lika fort den här gången. Men vi hoppas ju på att vi kan se några större rödingar idag. Guiden säger ju att det finns ju upp mot 3 kilo här. Och den kom ju. Såg du det? Den kom ju när jag dunkade den här i botten. Ja. Och den kom ju utifrån, tänkte du. Den kom ju från det djupa. Så jag gör samma sak igen. Dunkar den i botten. Sen vevar vi upp lite grann. Men alltså nu ser man ju också att när det är så här klart. Det spelar nog ingen roll vart du har blänket åt. Utan den ser ju liksom oavsett om du har den på 1 meter eller 3 meter. Ja men visst. Så kommer den. Det är lite roligare för oss att ha dem så här nära. Ja, ja för man såg den ju. Alltså det var ju verkligen ett pistolskott när den kom. Liksom 1 meter under oss liksom. Har du någon puls? Ja, jag fick ju puls nu ja. När man såg dem där komma. Men den var själv, den kom inte i något stim. Jag tänkte att det skulle liksom... Tänk om det kommer flera samtidigt. Ja, då blir det ju kaos här. Och jag var ju som lite alldeles tagen när din kom. Så att vi bara kollade så här. Och så, rätt som det är, jag höll ju på att tjorva in sig i min lina. Ja. Jag måste ju dra upp grejerna. Undrar om den skvallrar till de andra. Snopet det hade varit. Åk inte dit. Men alltså va? Ingen fisk på 1 minut nu. Vad är det för sjö egentligen? Det är helt otroligt va? Men det får inte hugga hela tiden heller. Då blir det inte någon charm i det hela. Nej. Men det blir ju lite som man är på ett sånt här ställe att man som... Alltså... Man kan ju lätt få lite så här... Alltså bli lite otålig. Kolla vilken röding! Ta det! Nu! Nej! Fan, jag hade... Nu, jag kommer ta min. Den där var ju stor röding! Helvete! Nu kan du bränna den så! Han kommer igen! Han är här. Jag kommer på din. Ta blinken! Nej! Fan. Nej! Nej! Han är intresserad. Shit vilken röding! Shit vilken röding! Den där är stor. Nu har du den! Du har den!
Kolla rödingen! Vad händer? Vad är det som händer? Den högger liksom flera vilken gånger. röding. Ser du hur grov den är? Alltså. Shit, vilken röding. Och när man ser dem komma så där, alltså pulsen går upp i 200. Vilken jävla fisk. Vilken virre. Ser du hur grov den är? Den är jättegrov alltså. Va? Kolla liksom ryggen. Ja. Vilket fiske. Ja, vi ska släppa tillbaka den här direkt. Ja. Alltså kolla den där ryggen, vad grov den är. Vilken dag. Tänk att det simmar liksom fiskar då som är typ kanske nästan 3 gånger så stora som den där. Det här blir roligt där. Idag så sitter vi i tält och isfiskar i en isvak och där ser vi vad som händer under ytan. Men ett annat sätt att ta reda på vad som händer under ytan, det är att använda ett ekolod. Och här har jag fått hemlevererat nu en limited edition box. I det här paketet finns en Deeper modell Shir Plus 2, alltså deras senaste och bästa modell. Och den kommer i en specialfärg, Arctic Grey. Det finns alltså bara ett visst antal sådana här i världen. Och det speciella med den här boxen, det är att det är till ett rabatterat pris. Ni som har följt oss har sett att vi använder Deepers ekolod väldigt mycket, speciellt under vintersäsongen. Och det är för att det är otroligt smidigt. Det behövs inga kablar eller klumpig utrustning, utan du har en boll som du enkelt bär med dig och sen kopplar upp till mobilen eller iPaden. Så det här är en perfekt julklapp nu i vinter. Ja, det är bara ner med grejerna igen och fortsätta. Alltså, jag bryr mig inte om vem av oss som krokar på fisk heller, eller om vi ens krokar på, men det är så kul att se dem komma och simma så här, se hur de beter sig. Och som sagt, det simmar ju större fiskar här. Tänk att se en 3 kilos komma här. Då är det puls 300. Det är så svårt att uppskatta dem också ibland när man ser så här, för när det blir så klart liksom. Ja, det är ju otroligt häftigt att fiska från en sån här vak. Man verkligen ser vad som händer. Jag hade ju velat att de kommer inifrån, för då ser man ju dem tidigare liksom. Ja, exakt. Nu är det verkligen bara pang på. Ja. Jag försöker ju som hålla ut lite längre så att jag tror att de skyggar en del liksom för alltså att vi går runt och sånt där. Alltså, så att liksom när vi bara har sett oss ner och varit lugna i någon minut, då kommer de liksom. Och sen är det är inget pet, utan det är pang på. Ja. Det är det där, jag måste ner och dunka på botten. Det är då de kommer. En abborre. Den abborre. Kolla rödingen. Men abborren är ju hur stor som helst. Nej, men skojar du eller? Den var ju lika stor som rödingen. Fan, abborren som är lika stor som rödingen. Vad är det som händer? Va? Jag har varit som man liksom insatt att det ska vara en röding som kommer. Va? Det visste inte ens det fanns abborre. Men hur stor var inte den då? De kom inifrån det grunda. Ja. Men de där var ju inte alls inte. De bara svepte ju förbi lite sakta. Oj, oj, oj. Synd om... Nu kommer den. Nu, nej. Du, den där är fin. Han går på blinken. Han går på blinken. Du. Kolla vad den simmar. Oj, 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 oj. Och så kommer... vitfenorna. Den är stark, den är stark. Den är tjock. Det är ju som en där kubik. Ja, kolla rödingen. Där har vi den. Men kolla rödingen. Ja, det här är roligt alltså. Det här är roligt. Ja, hörni. Vilka fiskar. Och de är otroligt pigg också. Kolla vad fin röding. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Va? Vad är det för fiske? Vad är det för sjö? Men det sjuka var att den där, jag vet inte om det var den vi såg, men vi såg en röding och en abborre som var lika stor som rödingen. Vi visste inte ens att det fanns abborre här, men tydligen finns det groteska abborrar också. Ja, vi får se var den här dagen slutar.
Vill du fortsätta fiska eller? Jag vill fortsätta fiska. Ner med grejerna igen. Ja. Vi hade kommit till en riktigt fin rödingsjö med kristallklart vatten och hungriga rödingar. Och trots att vi hade fått fina rödingar som visste vi att det simmade ännu större fiskar i sjön. Under dagen anlände fler personer från North Wild och det small på stora fiskar även för dem. Vad händer? Det var en fisk här borta. Det ser stort ut. Är det något stort på gång? Ja, jag höll på en klippa med röding och så drog han ut lången och så slapp han och så ska jag veva upp den. Då kom en till och tog han. Spännande. Det är väldigt stark. Dra. Ska se. Oj, hjälp. Oj, oj, oj. Vilken klump. Sjukt vilken fisk. Han är riktig magen. Helt otroligt. Det blir en fin. Det gick fort. Den bara gled. Vilken vinterdag. Det är ju otroligt fint väder och det är typ plusgrader ute idag så att det är otroligt skönt att vara ute. Vi befinner oss mitt ute ingenstans här i Norrland och fiskar i en sjö där det finns sjukt mycket fin fisk. Man ser ju verkligen vad som händer under ytan. Det är otroligt fina fiskar som simmar här. Alltså de vi har fått har ju varit riktigt tjocka. Och dagen, den har ju bara börjat. Vi får se vart den slutar. Nu kom en stor fisk här. Kom igen då. Så du var rädd den var? Ja. Hon var jätterädd. Varför var den så yvig för? Där är den. Den är jättestor. Den där är jättestor. Det är en jättestor fisk här nu. Shit, vilken puls man får. Den var skitstor alltså. Nu har vi suttit där ett tag och vi såg en riktigt stor röding komma och simma här under. Men han var inte riktigt intresserad av vårt bete utan bara simma förbi här. Jag tror att det har varit en lite segare period nu, men nu börjar vi närma oss lunchtid. Och nu tänker vi att vi såg upp ett nytt isvak längre bort, så testar vi en annan del av sjön. Och sen äter vi lite lunch och sen efter lunch då går vi och testar det isvaket. Nu ska vi dra och käka lite. Börjar kurra lite i magen nu. Börjar har det ryktas om. Ja, alltså det var ju helt sjukt där i morse. Men så nu har det varit lite segare på dagen. Men det är nästan tycker jag lite häftigt att trots att det liksom är så mycket fisk så att fiske liksom, de vill inte hugga nu. De är inte intresserade. Men vi har ju hört lite rykten om att nu på eftermiddagen då händer det. Om vi tar fram några bröd så kan vi lasta av lite burgare som inte förstörs. Ingen plats. Du får väl lägga på här. Ja, vad säger du, Macke? Ja, hörru du. Nytt ställe. Nu har vi inte skottat bort lika mycket runt tältet så att det är inte lika klart som förra, men det är klart ändå. Eftermiddagshugget börjar nu. Mhm. Nu ska vi ta de stora. Den största. Nu, kolla. Nej. Kolla rödingen. Kolla rödingen. Nej. Nu. Jävlar. Var den stor? Helvete. Nu kom den stor här. Kom tillbaks då. Satan. Den var stor. Helvete. Du, jag såg den bara i ögonvrån. Men undrar varför de... Nu kommer den. Kolla vad stor den där är. Den där är jättestor. Kom igen då. Den där är jättestor. Vad ska vi göra för någonting? Den där, det var skitstor röding. Det är sån där 2-3-plussare. Den där var stor. Den var stor. Men vad gör vi för fel? Undrar om det liksom är att de ser oss, att man liksom... Nej. Tror du inte? Nej. Vi är ju helt still. Hur ska de veta att det är människor? Och medan vi sitter i vårt tält och pimplar så har guiden på en
Det låter som att den är fin, så vi springer och kollar vad det är för någonting. Var det något fint eller? Ja, det är en fin röding. En riktigt fin röding. Det var en till som simmar bredvid han här. Här kommer han. Oh, men kolla rödingen. Men du. Åh. Jag vet inte, få upp han bara här. Den var fin. Då får den gå tillbaks. Tack. Medan fiskarna i vårt tält får simma förbi oss så lyckas ju de här andra guiderna kroka på fisk. Om det beror på fiskarna eller om det beror på de som fiskar, det vet jag inte. Vi får se vad man har krokat på den här gången. Oj, vilken fin! Det är bättre. Se om den kommer. En riktigt tjock padda. Oj. Ser du? Ja, vilka fiskar. Ja. Hejdå. Oj. Skönt. Kul. Här hugger jag väldigt mycket nu. Ja. Och vi får ingenting. Vad gör ni för någonting? Nu, där. Den där var stor. Jo, nu kommer. Jag har en annan där. Skammen som ger sig. Oj. Det här är så kul. Ja. Oj. Det här var bra fisk. Så roligt. Vilket panghugg alltså. Ja, det var cool. Det där fick jag lirka för. Och sen bara BAM! Plötsligt hade han bestämt sig. Då bara, jag hade så ser jag. Shit, vad roligt. Så där hörni. Nu har den här dagen också gått. Vilken dag. Vilken dag. Alltså morgonen var ju helt magisk. Ja, verkligen. Alltså, när vi kom hit, fisken högg ju direkt. Vi tänkte att vad kommer det här bli för en dag egentligen. Men sen dog det av lite vid lunch. Och så kom det igång på eftermiddagen. Inte för oss då, men för guiderna som var här. Ja. Men det har kommit upp mycket fisk ändå. Och det har varit riktigt fina fiskar i den här sjön. Och just det här fisket vi hade i morse när man såg dem komma och hugga i vaken. Alltså så häftigt att fiska dem i som en isvak så här. Ja, alltså, det är som att fiska ett akvarium. Det känns nästan lite fusk. Ja, det var kul. Det här måste vi göra igen. Det måste vi. Är ni sugna på det här fisket så kan ni checka in länken i beskrivningen. Tyckte ni om videon, tryck på like-knappen och så prenumerera så att ni inte missar kommande äventyr. Så syns vi i nästa video. Tja! Det var dig vi väntar nu. Ja, det kan gå och hinna upp det. Du ser väl något svarta fläckar och så hamnar du fel och så får jag hem tillbaka i berget.